Ja, filma ändå. Ska jag ta ut med två dem? Jag fick en motorvärmare igång. Jag ska ut med 5 liter där bakom. Nu ska vi ut med handmaskinen för Gustav ska komma och låna den. Så Fredrik var där väl till och får sätta in en motorvärmare. Jag vill ha en foton! Fan vad gott det luktar! Jävlar vad allt som luktar gräsk på. Ja, det jag sa. Det är coolt. Nu var det den här som ska ut. Kom, jag ska tillbaka.